gått i drömmar så länge nu. Himlarna de gråter, för du vet inte hur. Huvudet är det blå för livet har varit svårt här. Men jag är den enda på ditt lag, min vän. Jag lämnar festen för dig. Jag har gått i drömmar så länge nu. Våra hjärtan ömmar. Jag tror vi måste vakna. Eller hur? För vi går i drömmar. Kärleken för tills du började tveka på mig och stängde den. Jag kommer att vakna när du kommer tillbaka. Men jag är den enda på ditt lag, min vän. Jag lämnar festen för dig. Jag har gått i drömmar så länge nu. Våra hjärtan ömmar. Chile. Du och jag trodde aldrig på oss. Men vad hände sen? Vi lämnar vita spår tvärs över Atlanten. Men livet är inte svart och vitt, så håll dig på avstånd, mitt i mitt. Men jag vill bara älska dig. Jag vill bara. Min Instagram. Stort tack till Zalando som har gjort den här lilla liven möjlig. Och stort tack till Vogue Scandinavia också som är här. Det här är Kalle. Han är med mig jämt. Och här är Jonathan. Han är också med mig jämt. Vi ska spela lite musik för er helt enkelt. Vi har lite gäster på balkongen här uppe. Och det känns kul. Välkomna hit. Vi kör vidare helt enkelt. Med en låt som heter Lonely in a Crowd. Som släpptes för ett litet tag sedan. Och den skrev jag när jag var ganska ledsen. Men nu mår jag bättre. Att älska någon blir svår. Lögnerna är mjuka, men sanningen är hård. Jag kan öppna alla dörrar,
någon där. Som ett nyckelbarn från Bergsjön. En sovstadsmiljonär. Snälla, nu tänkte vi kanske svara på några frågor, eller hur? Från liven, har det kommit några? Det ska vi se här. Det har inte kommit något sms. Här kan vi ta lite vatten. Jag hoppas att ni har det bra i alla fall där ute, vart ni än är. Och här uppe på balkongen hoppas jag att ni mår bra också. Undrar om jag kan följa min egna live från min mobil. Det tror jag inte. Mm. Det blir inga frågor. Ja, just det. Ni kan väl ställa lite frågor om ni har några i liven bara. Och om ni inte har några så kan ni bara lyssna på när vi spelar istället. Jag tog bort din bild från min mobil. Vi låtsas längta länge nu. Vi tar en sista och stänger ju. Du säger ingenting till slut. Vem fan är du? Våra sommar tusen tårar. Allt vi ångrar, allt vi lovar. Passar dig för vem du sårar. Akta dig för allt du sa. Alla dina hemligheter. Kanske håller, kanske
snälla. Nu har jag fått lite gulliga frågor här. Ni kanske också har några frågor. Om ni har det så kan ni så kan vi svara på dem i liven direkt. Det är någon som undrar hur jag mår. Jag mår jättebra. Jag sov med öppet fönster i natt, så jag fick lite ont i halsen av det. Men det funkar. Men jag mår bra. Tack som frågar. Hoppas ni också mår bra. Sen är det någon som undrar varför vi sänder live. Och ja, varför inte? Vi sänder live för att jag har haft ett långt samarbete med Zalando. Som har varit jätteroligt, och nu så firar vi typ det lite grann genom den här spelningen. Och även Vogue Scandinavia som är här med oss. Och ja, det känns kul bara att få sjunga. Och ja, jag brukar inte sända live så ofta, så det, varför inte helt enkelt. Hur tränar jag min röst? Jag röker som en borstbindare och harklar mig när jag går upp på morgonen. Jag brukar inte träna. Jag kanske borde undra vad som skulle hända om jag skulle träna mer. Jag gick ju sång liksom, när jag var yngre. Men det var ju länge sedan nu. Faktiskt. Men jag tränar väl, när man sjunger ju fan hela tiden. Så att då tränar man väl i och med det helt enkelt. Vad ser jag fram emot 2022? Jag ser jättemycket fram emot att turnera. Jag är nästan rädd för att det inte kommer bli något. Man vet ju aldrig i dessa tider. Men jo, det kommer bli. Det finns turnébiljetter också ute om någon vill komma och titta. Ja, det finns i länkar här och där på internet. Googla det. Så det ser vi fram emot jättemycket. Och sen typ må bra. Alltså, jag ska typ försöka ta hand om mig själv lite mer. Och ja, men gå och lägga mig i tid och inte vara ute så sent. Och ja, äta nyttigt. Ja, men lite så tror jag faktiskt. Nu har det blivit dags för det. Var snäll mot sig själv. Vad är det bästa med att turnera? Det bästa med att turnera är att träffa publiken, såklart. Det är skitkul när man har släppt en låt och får spela den live och typ så här, folk kan texten och kan sjunga med. Det är skitfett. Så man måste nypa sig själv ibland. Och sen är det jättekul att hänga med bandet, tycker jag faktiskt. Vi har så himla kul när vi turnerar. Jag har så bra kompisar i bandet, så det är också en av de roligaste grejerna. Ja, har ni några frågor? Du har en fråga? Jag har en fråga. Du har ju gjort några riktigt bra samarbeten med Victor Lexell, till exempel Jocke Berg. Är det någon artist du liksom drömmer om att samarbeta med? Är det Håkan eller är det någon annan? Jag fick en fråga här om Dream Collab. Ja, jag skulle faktiskt, ja, du har rätt, jag skulle säga Håkan faktiskt. Men jag har också, jag har jobbat lite med, alltså jag har sjungit tillsammans med Håkan en gång, men det hade varit kul att göra det igen. Bon Iver är liksom något så här, det är liksom, kommer aldrig hända, men det är också en drömgrej faktiskt. Ska vi köra en sista låt eller hur känner ni för det? Eller har ni fått nog? Nej, då kör vi en till. Mi amor. Svart kaffe, vita lakan. En morgon när vi vaknar. Du tar ett steg tillbaka. Fel läppstift, dina lögner har gjort spår på våra kinder. Jag vet inte vad jag känner längre. Du har stått stilla på din mammas gata. 2000 någonting tillbaka. Och jag är sjuk i huvudet, säg. Jag höll blåmärkshåret i dig. Varför är det alltid så svårt för mig? Och jag ska hålla tills det inte längre finns något kvar av mig. Blåmärkshåret
ska hålla tills det inte längre finns något kvar att hålla tag i. Tusen tack. Let's cut this live.